Vad är det som är så speciellt med den här utställningen? Det speciella är att vi här får möjlighet att se en fantastisk konstskatt från Ryssland som vi inte har kunnat se tidigare i Sverige. Av en konstnärsgrupp som är det mest populära man kan tänka sig i Ryssland i liksom deras egen konst. Och det är en otrolig möjlighet att få se det här hos oss samlat på det här sättet. Det är också så att det är en samling som är väldigt hög kvalitet. Vi har alltså fått hit saker som är toppnummer verkligen av respektive konstnär. Hur kommer det sig att Predvishnikis konst är så okänd utanför Ryssland? Jag tror att det beror på flera saker, men det viktigaste är nog att den här konsten har varit och fortfarande finns så att säga i ryska samlingar. Och i Ryssland så har man inte haft någon väldigt stor turism under väldigt lång tid, och de här museerna har inte besökt så väldigt mycket av personer från Västeuropa eller så. Sen beror det ju på alltså att den här konsten idag finns kvar i Ryssland beror i hög grad på att de här konstnärerna framförallt var verksamma hemma. De reste en del, men inte i någon sån här väldigt stor utsträckning. Och det gjorde ju också att de var inte väldigt kända utanför sitt hemland när de var verksamma och levde heller. Sen finns det en ytterligare förklaring som går ut på att den här konsten utnämndes till den officiella föregångaren för den så kallade socialistiska realismen i Sovjet på 30-talet. Man såg i Predvishnikis konst ett ideal och en förebild, därför att Predvishniki hade skildrat det ryska folket på allvar och på riktigt, visat hur verkligheten såg ut. Och dessutom så hade man pekat på orättvisor och på förtryck i samhället under tsartiden. Och det var ju förstås saker som man väldigt mycket uppskattade under Sovjettiden, och så därför fick gruppen den här, eller gruppens konst, den här så att säga, funktionen som förebild. Samtidigt så betyder ju det här att man utanför Sovjet har associerat Predvishnikis konst till sovjetiskt propagandamåleri. På det sättet har det fått en lite negativ association. Det finns vissa likheter med nordiskt 1800-talsmåleri också. Ja, det gör det verkligen. I grunden är det en slags realism det här, som var en internationell företeelse. Så att hur det här är målat, tekniken är väldigt lik nordiskt måleri. Men däremot motiven är ju många gånger väldigt annorlunda. Det handlar om samhällsförhållanden, det handlar om hur människor levde. Och det här ser väldigt annorlunda ut jämfört med konsten i Norden. Samtidigt så finns det ju bilder som har, där man verkligen känner igen sig också. Det handlar framförallt kanske om landskapsmåleriet, som kan vara alltså man, även stämningsmässigt sånt att man känner igen sig, och det är samma typ av natur ofta också. Sammantaget kan man väl säga att den här konsten har, och det är också någonting som gör det här intressant, det finns en stark spänning, en intressant spänning mellan någonting som är väldigt bekant och som ligger nära och någonting som samtidigt är väldigt avlägset och annorlunda. Vad har varit den största utmaningen i arbetet med den här utställningen? Den största utmaningen har definitivt varit att få ihop materialet, alltså att få låna från de här två ryska museerna ett riktigt bra material. Dels handlar det om att få tillräckligt mycket att visa, och dels handlar det om att få tillräckligt bra och intressanta saker. Och man ska ha klart för sig att mycket av det här som vi visar nu är verkliga juveler i de här konstsamlingarna. Så det har inte varit någon självklarhet för de här museerna att låna ut konsten. Men det har gått fantastiskt bra, så att det är vi glada över. Slutligen, vilket är ditt favoritverk? Om jag bara måste välja en enda målning så får det bli en sak av Grigori Miasojedov. Det är en målning som kallas för Sämst två äter middag, eller Sämst två äter lunch. Och den visar en liten grupp bönder som sitter utanför en byggnad och äter lite lök och lite bröd, mycket enkelt, tillsammans med lite höns som går och pickar på marken.
Och den här målningen är en kommentar till en politisk eller en samhällsreform i 1860-talets Ryssland. Man hade inrättat någonting som kallas för Semstvo, som är en slags församling för lokalt självstyre, där bönderna också fick representation. Men det vi ser i bilden är bönderna som sitter och äter utanför huset, och sen kan man se in genom ett öppet fönster en person som håller på och ordnar med porslin och vinflaskor och vad det är för någonting. Alltså en servitör som ska servera lunch åt aristokratins representanter som sitter inne i huset. Alltså de får sin lite finare lunch serverad inomhus. Och den här bilden säger naturligtvis att vi har fått en samhällsreform, men de riktiga orättvisorna, de ekonomiska orättvisorna och sociala orättvisorna, de finns fortfarande kvar. Dessutom är det ett fantastiskt fint måleri, så att det är en härlig kombination av en otroligt välgjord, så att tekniskt och när det gäller ljus och allting, fantastisk bild, samtidigt som det är en rätt så subtil kritisk kommentar till samhället.